Brun. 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 Lära. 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 Jaga. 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 Väder. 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 Skog. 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 Behöver. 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 Kontanter. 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 Galen. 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 Lång. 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 Vän. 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 Brun. Brun. Lära. Lära. Jaga. Jaga. Väder. Väder. Skog. Skog. Behöver. Behöver. Kontanter. Kontanter. Galen. Galen. Lång. Lång. Vän. Vän. Vakt. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Katt. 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 Måla. Måla. Måla.
Måla. Hungrig. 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 Ge. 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 Fröken. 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 Sax. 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 Examen. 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 Schema. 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 Vakt. Vakt. Lära sig. Lära sig. Katt. Katt. Måla. Måla. Hungrig. Hungrig. Ge. Ge. Fröken. Fröken. Sax. Sax. Examen. Examen. Schema. Schema. Familj. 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 På. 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 Mat. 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 Lärare. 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 Tacka. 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 Lektion. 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 Tå. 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 Skede. Skede.
skede skede mjölk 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 klocka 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 familj familj på mat mat lärare lärare tacka tacka lektion lektion tå tå skede skede mjölk mjölk klocka klocka tjock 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 skjorta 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 linjal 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 ut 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 chef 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 frukost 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 anlända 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 axel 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 inbjudan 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 nu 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 tjock tjock skjorta skjorta linjal
linjal ut ut chef chef frukost frukost anlända anlända axel axel inbjudan inbjudan nu nu stanna kvar stanna kvar stanna kvar stanna kvar hjälp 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 bröst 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 skicka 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 bakåt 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 kläder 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 kolla på kolla på kolla på kolla på lyssna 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 köpa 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 ring upp ring upp ring upp ring upp stanna kvar stanna kvar hjälp hjälp bröst bröst skicka skicka bakåt bakåt kläder kläder kolla på kolla på lyssna lyssna köpa köpa ring upp ring upp
gråta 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 måltid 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 baka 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 äta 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 hud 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 ung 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 byxor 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 hög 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 tillsammans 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 tallrik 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 gråta gråta måltid måltid baka baka äta äta hud hud ung ung byxor byxor hög hög tillsammans tillsammans tallrik tallrik gul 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 sova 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 armbåge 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 läsa läsa läsa
Läsa. Avsluta. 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 Moster. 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 Groda. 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 Jobb. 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 Gammal. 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 Gym. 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 Gul. Gul. Sova. Sova. Armbåge. Armbåge. Läsa. Läsa. Avsluta. Avsluta. Moster. Moster. Groda. Groda. Jobb. Jobb. Gammal. Gammal. Gym. Gym. Billig. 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 Komma. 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 Igen. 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 Blåsigt. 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 Bröd. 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 Förlåt. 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 Färg. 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 Lögn. Lögn.
Lögn. Lögn. Simma. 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 Rök. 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 Billig. Billig. Komma. Komma. Igen. Igen. Blåsigt. Blåsigt. Bröd. Bröd. Förlåt. Förlåt. Färg. Färg. Lögn. Lögn. Simma. Simma. Rök. Rök. Mynt. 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 Kort. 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 Gaffel. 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 Får. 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 Volleyboll. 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 Smutsig. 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 Torr. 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 Snabbt. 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 Mycket. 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 Skal. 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 Mynt. Mynt. Kort. Kort. Gaffel.
Gaffel. Får. Får. Volleyboll. Volleyboll. Smutsig. Smutsig. Torr. Torr. Snabbt. Snabbt. Mycket. Mycket. Skal. Skal. Godis. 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 Prova. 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 Stark. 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 Hata. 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 Bro. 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 Göra. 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 Flyga. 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 Kanin. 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 Törstig. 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 Flytta. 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 Godis. Godis. Prova. Prova. Stark. Stark. Hata. Hata. Bro. Bro. Göra. Göra. Flyga. Flyga. Kanin. Kanin. Törstig. Törstig. Flytta. Flytta.
ny, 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 dö, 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 dö. Ful. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Silver. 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 Bota. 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 Nötkött. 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 Kust. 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 Ansikte. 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 Baseball. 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 Ny. Ny. Dö. Dö. Ful. Ful. Ha på sig. Ha på sig. Silver. Silver. Bota. Bota. Nötkött. Nötkött. Kust. Kust. Ansikte. Ansikte. Baseball. Baseball. Kyckling. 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 Leva. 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 Ön. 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 Stå. Stå. Stå.
stå svag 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 våt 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 långsam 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 par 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 punkt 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 öra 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 kyckling kyckling leva leva ön ön stå stå svag svag våt våt långsam långsam par par punkt punkt öra öra sjuksköterska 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 färsk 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 springa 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 sluta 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 ursäkt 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 smörgås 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 göra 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 fotboll fotboll
Fotboll. Fotboll. Hatt. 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 Klassrum. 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 Sjuksköterska. Sjuksköterska. Färsk. Färsk. Springa. Springa. Sluta. Sluta. Ursäkt. Ursäkt. Smörgås. Smörgås. Göra. Göra. Fotboll. Fotboll. Hatt. Hatt. Klassrum. Klassrum. Tur. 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 Golv. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Förmögenhet. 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 Oroa. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Kropp. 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 Besök. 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 Låg. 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 Se. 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 Tur. Tur. Golv. Golv. Ha kvar.
Ha kvar. Förmögenhet. Förmögenhet. Oroa. Oroa. Känna till. Känna till. Kropp. Kropp. Besök. Besök. Låg. Låg. Se. Se. Läsa. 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 Svår. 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 Ljuv. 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 Fjäril. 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 Stolthet. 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 Knä. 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 Ledsen. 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 Tidigt. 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 Trädgård. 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 Hemlighet. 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 Läsa. Läsa. Svår. Svår. Ljuv. Ljuv. Fjäril. Fjäril. Stolthet. Stolthet. Knä. Knä. Ledsen. Ledsen. Tidigt. Tidigt. Trädgård. Trädgård. Hemlighet. Hemlighet.
Fattig. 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 Anteckningsbok. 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 Bra. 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 Suddgummi. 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 Fisk. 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 Mänsklig. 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 Blå. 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 Ensam. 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 Flygplan. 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 Sköldpadda. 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 Fattig. Fattig. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Bra. Bra. Suddgummi. Suddgummi. Fisk. Fisk. Mänsklig. Mänsklig. Blå. Blå. Ensam. Ensam. Flygplan. Flygplan. Sköldpadda. Sköldpadda. Räv. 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 Socker. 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 Fläsk. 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 Seger. Seger. Seger.
Seger. Polis. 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 Orm. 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 Su. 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 Läkare. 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 Barberar. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Räv. Räv. Socker. Socker. Fläsk. Fläsk. Seger. Seger. Polis. Polis. Orm. Orm. Su. Su. Läkare. Läkare. Barberar. Barberar. Njut av. Njut av. Sur. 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 Söt. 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 Låna. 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 Runda. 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 Steg. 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 Gå. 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 Dra. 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 Samla. Samla.
Samla. Samla. Bära. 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 Vegetabiliska. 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 Sur. Sur. Söt. Söt. Låna. Låna. Runda. Runda. Steg. Steg. Gå. Gå. Dra. Dra. Samla. Samla. Bära. Bära. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Stol. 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 Hjälte. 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 Botten. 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 Vänta. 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 Resten. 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 Enorm. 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 Vatten. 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 Ris. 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 Kör. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Stol. Stol. Hjälte. Hjälte. Botten.
botten, vänta, vänta, resten, resten, enorm, enorm, vatten, vatten, ris, ris, kör, kör, koka upp, koka upp, kontrollera, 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 promenad, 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 tumme, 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 fylla, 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 gryta, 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 blåsa, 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 hund, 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 djur, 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 myra, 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 lim, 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 kontrollera, kontrollera, promenad, promenad, tumme, tumme, fylla, fylla, gryta, gryta, blåsa, blåsa, hund, hund, djur, djur, myra, myra, lim, lim,
Räkna. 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 Äpple. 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 Växla. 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 Kvinna. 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 Svart. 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 Äta. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Hacka. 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 Dörr. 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 Blod. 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 Räkna. Räkna. Äpple. Äpple. Växla. Växla. Kvinna. Kvinna. Svart. Svart. Äta. Äta. Tycka om. Tycka om. Hacka. Hacka. Dörr. Dörr. Blod. Blod. Lätt. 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 Tryck. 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 Kock. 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 Studie. Studie. Studie.
Studie. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. B. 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 Drake. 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 Bära. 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 Sväng. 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 Mot. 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 Lätt. Lätt. Tryck. Tryck. Kock. Kock. Studie. Studie. Tvärs över. Tvärs över. B. B. Drake. Drake. Bära. Bära. Sväng. Sväng. Mot. Mot. Fånga. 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 Borsta. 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 Minne. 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 Mun. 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 Ben. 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 Muskel. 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 Arm. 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 Mage. Mage.
Mage. Mage. Skrivbord. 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 Skära. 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 Fånga. Fånga. Borsta. Borsta. Minne. Minne. Mun. Mun. Ben. Ben. Muskel. Muskel. Arm. Arm. Mage. Mage. Skrivbord. Skrivbord. Skära. Skära. Följ. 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 Hål. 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 Dålig. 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 Strumpor. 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 Dyr. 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 Anka. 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 Mormor. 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 Gråa. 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 Ton. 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 Spela. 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 Följ. Följ. Hål. Hål. Dålig.
Dålig. Strumpor. Strumpor. Dyr. Dyr. Anka. Anka. Mormor. Mormor. Gråa. Gråa. Ton. Ton. Spela. Spela. Tandläkare. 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 Leende. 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 Stor. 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 Tillbaka. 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 Bra. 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 Falla. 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 Kjol. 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 Fråga. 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 Mygga. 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 Näsa. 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 Tandläkare. Tandläkare. Leende. Leende. Stor. Stor. Tillbaka. Tillbaka. Bra. Bra. Falla. Falla. Kjol. Kjol. Fråga. Fråga. Mygga. Mygga. Näsa. Näsa.
Fot. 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 Potatis. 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 Cykel. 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 Meddelande. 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 Bok. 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 Tala. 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 Brorsan. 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 Ägg. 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 Tå. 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 Betala. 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 Fot. Fot. Potatis. Potatis. Cykel. Cykel. Meddelande. Meddelande. Bok. Bok. Tala. Tala. Brorsan. Brorsan. Ägg. Ägg. Tå. Tå. Betala. Betala. Molning. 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 Innan. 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 Sjunga. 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 Brandman. Brandman. Brandman.
Brandman. Rädsla. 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 Stövlar. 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 Kök. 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 Öga. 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 Beröm. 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 Säga. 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 Molning. Molning. Innan. Innan. Sjunga. Sjunga. Brandman. Brandman. Rädsla. Rädsla. Stövlar. Stövlar. Kök. Kök. Öga. Öga. Beröm. Beröm. Säga. Säga. Efter. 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 Fabrik. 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 Tror. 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 Väska. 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 Bomba. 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 Slips. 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 Nacke. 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 Av. Av.
av av sätta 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 bakom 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 efter efter fabrik fabrik tror tror väska väska bomba bomba slips slips nacke nacke av av sätta sätta bakom bakom gifta sig gifta sig gifta sig gifta sig post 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 ner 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 häst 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 varm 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 fängelse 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 elefant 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 små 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 dansa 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 kall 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 gifta sig gifta sig post post ner
ner häst häst varm varm fängelse fängelse elefant elefant små små dansa dansa kall kall hård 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 glädje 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 skratt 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 mode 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 runt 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 tand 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 dotter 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 Hi. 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 Älskling. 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 Blomma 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 hård hård glädje glädje skratt skratt mode mode runt runt tand tand dotter dotter hi hi älskling älskling blomma blomma
Farbror. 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 Hoppas. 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 Lilla. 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 Frånvarande. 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 Middag. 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 Rösta. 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 Håll. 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 Jacka. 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 Vild. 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 Grön. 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 Farbror. Farbror. Hoppas. Hoppas. Lilla. Lilla. Frånvarande. Frånvarande. Middag. Middag. Rösta. Rösta. Håll. Håll. Jacka. Jacka. Vild. Vild. Grön. Grön. Vilja. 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 Farfar. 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 Ringa. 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 Steka. Steka. Steka.
Steka. Hitta. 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 Tvätta. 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 Dryck. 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 Snabb. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Dal. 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 Vilja. Vilja. Farfar. Farfar. Ringa. Ringa. Steka. Steka. Hitta. Hitta. Tvätta. Tvätta. Dryck. Dryck. Snabb. Snabb. Skaffa sig. Skaffa sig. Dal. Dal. Mus. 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 Närvarande. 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 Klar. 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 Vita. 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 Döda. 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 Delfin. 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 Sjuk. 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 Resa. Resa.
Resa. Resa. Sälja. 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 Sylt. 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 Mus. Mus. Närvarande. Närvarande. Klar. Klar. Vita. Vita. Döda. Döda. Delfin. Delfin. Sjuk. Sjuk. Resa. Resa. Sälja. Sälja. Sylt. Sylt. I. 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 Skriva. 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 Kärlek. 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 Hoppa. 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 Både. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Växa. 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 Rena. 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 Arg. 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 Tärningar. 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 I. I. Skriva. Skriva. Kärlek.
Kärlek. Hoppa. Hoppa. Både. Både. Använda sig av. Använda sig av. Växa. Växa. Rena. Rena. Arg. Arg. Tärningar. Tärningar. Go. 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 Penna. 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 Kniv. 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 Prata. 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 Dröm. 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 Mor. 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 Dun. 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 Passera. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Gris. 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 Go. Go. Penna. Penna. Kniv. Kniv. Prata. Prata. Dröm. Dröm. Mor. Mor. Dun. Dun. Passera. Passera. Ha sönder. Ha sönder. Gris. Gris.
ha, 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 förstå, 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 förstå. Höger, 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 get, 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 get. Levande, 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 levande. Plocka, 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 plocka. Björn, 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 björn. Skrika, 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 skrika. Lejon, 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 lejon. Peppar, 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 peppar. Ha, ha, förstå, förstå, höger, höger, get, get. Levande, levande. Plocka, plocka. Björn, björn. Skrika, skrika. Lejon, lejon. Peppar, peppar.